AIK högre och titta! Oj! Oj, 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 oj! Alexander Milosevic med 2012 års vackraste fotbollsmål i Allsvenskan, det lovar jag! Vilken dom! Välkomna till en ny vlogg här på kanalen. Idag ska vi kolla på AIK mot Sundsvall. Och det är så här att jag kommer faktiskt kolla på den lite, du vet, liksom här vid typ datorn när jag typ spelar och så här. Eller så vi ser det, jag vill inte se, men nu är klockan faktiskt 20:01 så att startkälvorna har kommit. Men ni kommer ändå få se troligen startkälvor. Så nu får ni se troligen startkälvor och trupperna. Sen får ni se startkälvorna. Så tror jag AIK startar. Formation då 3-5-2. I mållinjer. Tre backlinjer då, Milosevic, Karlsson, Jansson. Sen har vi fem mittfältarna, eller wingbacken. Wingback höger, Hauksson. Sen har vi då Yasin, Adu, Olsson, Lindqvist. Och två anfallarna är då Elionussi och lagkaptenen Henok Goitom. Sen tror jag då startar så här. Formation är då 4-3-1-2. Målvakt Eskelinen, backlinjen är då Skoglund, Björkander och Myrestam. Höger är då Gall och sen de där defensiva är då Juanju och Batanero. Vänster har vi Dennis Olsson, Cam har vi Wilson och anfall har vi Sema och Hallenius. Vi hört om stora tider som har svunnit. Vi vet att snart så är det dags igen. Jag vill ska hända i AIK och startkälva är inne med Stefanelli, Elionussi och faktiskt Daniel. Jag tippar faktiskt den här matchen 2-0 till AIK och målen tror jag är Elionussi och Goitom. Okej, nu börjar matchen! Ungefär gott, ska vi se hur det har gått. Jag var två. Det har gått ungefär 38 minuter, det är en ganska bra match. Jag har på mig den här tröjan, det är AIKs äkta borta tröja. Jag fick den faktiskt av Milosevic, det står Milosevic här bak. Jag har också fått... Jag går in i mitt rum, där har vi här. Och så... Den här tröjan är jag fått av Stefan Silva. För er som inte kommer tro på mig, kommer bilderna från dagen när de gav mig här. Du är första halvlek slut och det slutade 0-0 mellan AIK och Sundsvall. Lite så här, alltså det var typ inga stora lägen men ändå var det ändå en ganska nice halvlek. Så det är så. Nu börjar andra halvlek med Silva och med Elionussi i minut 6. Med Yasin och med Avdic i minut. Efter 80 minuter i AIK i tredje bytet ut med Haukur Hauksson och med Rasmus Lindqvist. I den 93 minuten gör Rashidi 1-0, vilken debut! Det är slut, 1-0 till AIK. Jag tänkte faktiskt avsluta den här vloggen. Och tack och hej! Dra till med vänstern, här är Rashidi! Vilken debut! Och så kommer den där klassiken! När Rashidi gör mål! I helvete vad jobbigt med 0-0 match. Rashidi, kom igen! Ja!